Där är han. Han missar. Där har vi den. Kolla. Vad är det som händer? Året var 1948 när guiden och flygbindaren från Minnesota, Don Gapen, var på fisketur i Kanada. Don var i Nipigon River i Ontario och fiskade där han en kväll stötte på en indianstam som bar på lyktor och gick längs älven. Och Don frågade vad de hade lyktorna till. Då sa de att de var ute efter en speciell sorts betesfisk. Och när de gick fram till älven böjde sig ner och markerade med den här lyktan. Så den fisken de var ute efter, den frös. Så de kunde plocka den med gafflar. En av indianerna visade upp sin fångst som hade fångat på gaffeln. Och det visade sig vara en liten flaphuvdad simpa. En Cockatoos minnow. Som även av lokalbefolkningen var kallad för muddler. Don frågade om man kunde få med sig ett exemplar av den här fisken. Och det fick han och började binda en kopia av den här fisken. Som således började kallas för muddler minnow. Ja, indianerna hade ju det mest för att fånga öring som betesfisk. Men Don började experimentera med mönstret och han använde det och kunde få massa olika fiskar. Idag är den ju till exempel väldigt populär till regnbåge då. Och det är det vi ska fiska idag. Vi ska fiska med muddler minnow och vi ska fiska regnbåge. Det var egentligen inte förrän på 60-talet som Nils Fernström var i Kashmir. Kom över några av de här flugorna och det var mer som kuriosa. Han skulle ha med sig hem liksom som prydnad men började fiska med dem. Och det var på 60-talet då som den här kom till Sverige kan man säga och har stannat. Muddlern har ju naturligtvis, även som Don experimenterar, den har ju, det finns ju väldigt många muddler nu för tiden. Väldigt många minnow. Men jag hoppas att jag tycker att jag har fått tag i en bra fluga som jag tycker i alla fall, som jag förknippar med originalet. Och det är den här. Det här är för mig en klassisk muddler minnow. Och det är den vi ska fiska med idag. Vi är i Norra Långvattnet i Göteborg. Det är därför all trafik, all oväsen. Men fisket är riktigt bra här just nu. Så att jag tyckte att det var en perfekt dag. Det är en fin dag, soligt. Jag känner att det är potential idag för att få en bra fiskedag. Får jag fisk idag så ska jag spara dem och göra en video där jag filear fisk. Jag har fått frågan om att göra en video när jag filear fisk. Hur gör man med nervbenen och allt det här då va? Vi ska skära byxor och vi ska ta bort. Vi ska skära rygg och buk och stjärt. Så att får vi någon fisk idag så ska vi behålla i alla fall 2. Så jag går igenom utrustningen idag. Förutom att vi ska fiska med muddler minnow så har jag med mig mitt klass 5-spö idag. När vi var i Hökensås så fick jag ett tips här. Jag har ju inte riktigt varit vän med lina och spö. Men Gurra tipsade mig om att skaffa en polyleader som är lite tyngre. Det är lite som en fluglina fast en tafs. Och den satte jag på när vi var i Hökensås och det kändes genast mycket bättre. Så tack Gurra för tipset. Jag kommer köra med 0,20 tafs och en muddler minnow. Klass 5, flytlina. Det kommer bli väldigt mycket flytlina här. Det kommer inte bli mycket sjunklina. Det är om jag är ute med flytringen men det är knappt då alltså för att fiskarna är så ytligt nu. En fantastiskt fin dag idag också. Vi ska se hur lång tafs vi har. Jag är inte riktigt säker på det om den är så himla lång. Den var inte så lång, det är 1,5 spölängd. Det fungerar. Muddlern är ju gjord av hjorthår. Skulle jag tro. Älghår eller hjorthår. Jag tror det är hjorthår. Vi har en liten guldkropp. Och en liten stjärta. Väldigt grå fluga med silver. Så att det ska ju föreställa en liten simpa då. Det har varit där inne. Jag är för långt. Tror jag.
Så. Här är fint. Här är fint. Ska det inte vara tyngd i Madeleine Minnow? Alltså ska den flyta på ytan? Eller gå precis under? Ja, vad kul att få någonting på den i alla fall. Jag känner att jag vill ner en bit. Men det här avsnittet handlar om Madeleine Minnow. Då ska vi kämpa på här och försöka få en på Madeleine Minnow. Sen kan vi byta fluga om man vill komma ner. Men nu ska vi ha en på ytan här. Och för mig de brukar gå lite djupare. Eller brukar man ta dem typ på en sjunklina eller något? Jag vet inte. Kanske ska göra research hur flugorna fiskas innan jag gör research på hur de kom till. De här kommer säkert i olika varianter med lite förtyngda och inte förtyngda. Och jag står och kämpar och nöter med denna. Jag vet vad jag ska sätta på annars. Men du sluta. Sluta. Där har vi den. Där har vi den. På en Madler. Tappat den nu, Roger. Inte in i fluglinan nu. Då säger ni drilla från rullarvågen. Ja. Den driver ju här i strömmen. Ja, men det var en Madler. Men den är fin. Den kan vi göra en filéfilm av. Där har vi den. Riktigt fin fisk faktiskt. Väldigt fint. Och stjärtfenan fin, fettfenan fin. Det blir perfekt att filea. Fasen vad nöjd jag är att fisk. Det är en som är helt stolle. Jag är så jäkla nöjd att jag fick en på Madler. Jag trodde faktiskt ett tag inte på den mer alltså. Jag har inte trott på den sedan jag började fiska med den. För jag har aldrig använt den. Men jag var lite inne på det som jag sa här med. Det måste finnas olika varianter på den eller. Som är lite, någon som är lite tyngre som sjunker lite. Det här går ju verkligen att dra ut filmen. Och då kan man ju nästan. Jag tänkte för då fiskade jag ju med en sån streaking eller Goddard Caddies eller vad det heter utan hackel fram. Så man liksom bara drog den under yta. Det var ju så jag fiskade för. Det var ju väldigt effektivt. Med hjorthår så att den går under ytfilmen så och drar. Men det här fiskar man väl säkert med sjunklina tror jag. Det har jag lite vagt minne av. Den hade jag nått. Och kul. Det blir lite mer aktivitet så fort molnen kom fram. Jag vet inte om jag sa det, men jag är ju i norra Långevattnet. Det är ju därför allt stim och tjo och hej och bilar och motorväg. Och det är väldigt mycket folk här omkring. Här är jag rätt skyddad. Och det är skönt. Väldigt fin natur i så centralt läge, det måste man ju säga. Som vanligt med Kullsjön, Långevattnen och det här va. Otroligt. Bara önskar att det är ganska fräscht ändå tycker jag. Jag har sett en del fiskelinjer. Jag vet att det är mycket tjuvfiske här och sånt. Men det är ändå rätt mycket kontroller här. Och det är ju bra. Norra Långvattnet är jag i. Som tillhör blå kortet. Och jag tittade precis. Jag trodde man fick ta 3 fiskar. Men som tur var så tittade jag.
Man får ta 2 fiskar per kort. Sen får man lösa ett nytt. Så jag funderade på om jag skulle få 2 och fortsätta fiska och lösa ett till. Men jag tror att jag klarar mig. Jag ska nämligen göra en video där jag filear fisk. Men jag tror att jag klarar mig med 2 fiskar. Så jag ska inte ta upp mer än 2. Jag ska ta upp 2. Jag fick den på maddeln. Nu tror jag maddeln går bättre än vad den gjorde innan. För nu har fisken tuggat på den lite. Så nu tror jag den kommer ner lite till. Och det är det jag vill. Jag vill ha ner den lite till. Han missade första när han kom. Han missade första. Och då trodde jag det var kört. För det tog en bra stund innan han tog den igen. Men jag ska fiska lite till med maddeln. Sen ska jag gå på någonting. Alltså jag vet att det går stora fiskar här. Så att jag vill ha lite större. Jag har mitt lilla spö också. Så jag vill ha lite större fisk nu idag. Jag försöker få det. Kanske sätta på jag band en rätt stor fluga på streamen igår. En flixlända variant. Med väldigt stora hackelspröt. Den kan jag tänka mig ser bra ut i vattnet. För stora fiskar. För större fisk. Så, slutköttat. Nu kör vi. Nej, den här flugan är iskall. Den är iskall verkligen. Det här måste vara en säsongsgrej alltså. Ser bra ut men har inte fungerat. Det är den här lilla flixländenymfen för tyngd. Men det är precis som att den inte... Säsongen känns över för den. Jag vill prova min lilla orangea igen. Men det här funkar ju inte. Den kan vi lägga ner. Där är den jag band igår. Det är en stor fluga. Jag ska testa den. Alltså det är en stor fluga. Vad jag ångrar att jag inte tog mitt andra klass 7-spö. Det här måste jag ta in med drag den här, för den är ju helt den. För att den ska få den rörelsen som den är tänkt att ha i vattnet så måste jag dra in den med pauser. Kan hända att stjärten är lite lång, men jag vill ändå se om de hugger på den. Det är ju lite förtyngning då i och med att jag har ett guldhuvud på den. Där ute går ett par. Och där borta. Shit. Han är efter. Nej, där tog han. Och där jag band igår. Underbart. Så det är lite speciellt att få på egna flugor, kan jag säga.
Här ska vi gå tillbaka. Och i min hov. Shit. Men det var inte mycket fight där i det. Men hallå eller? Ja. Fick jag för det. Flöttla ner allting här. Mina glasögon är ju helt genomblöta. Och sen ta hoven här. Inte mycket fight det där. Hur smart är jag då? Jag kunde ju ha räknat ut att det skulle komma något sånt. Så. Ja, du ska få simma hem igen. Vi gör ett nytt försök. Förhoppningsvis. Och det är bättre. Nu är han där. Du kan rulla. Men det här spöet ganska bra. Och det är en där. Fan, nu är de överallt. Jag hinner inte med här. Och det är en precis här. Nej, det hade jag här. Nu är det sånt här som det var i Böljesjön. När allting bara, sjön bara börjar fungera. Det bara stiger fisk. Ja, det är en på där. Titta, de går jämnt varandra. 2 stycken här. De kommer hitåt, där är de. Där är de. Där är han. Han missar. Där har vi den. Filmar jag neråt nu i hugget eller? Nu börjar sjön bara explodera. Och det är på Madler. Madler minnow igen. Åh jävlar. Kolla. Vad är det som händer? Skojar du eller? Vad är det som händer? Sicken plog. Sicken plog. Sicken rush. Jag har inte sett han här. Här kommer han. Det är en fin bit.
Det är en fin bit. Och den är fin, vet du. Den måste jag behålla. Herre Jesus. Den måste jag behålla. Alltså jag får ju köpa ett nytt kort då. Den här vill jag behålla. Den här kommer jag behålla. Får lösa ett till kort om vi ska fortsätta filma. Kolla in denna. Det är inte konstigt att han börjar tömma rullen. Alltså. Kolla in den, vet du. Så den är fin. Ja, vi får ta en paus och så får vi fundera över den här situationen. Den väger 2,3 kilo. 2,3. Kolla den då. Ja, det är det jag säger, vet du. Men 2. Jag behöver ju 2. Men jag vill ju fortsätta fiska. Det börjar regna. 2,3. Fan, den ser större ut tycker jag. Var den så liten då? Jag tyckte den var fin. Jag var nöjd med den. Det börjar regna. Jo då. Men skoja. Jag säger ju det. Jag säger ju det. Vilket dilemma jag hamnar i. Ja. Jag vill fortsätta fiska, men jag behöver egentligen inte ha med mig mer fisk. Vi får väl stödja sportfiskarna. Med ett kort till. Jag kan ju ta en till. 2 behöver jag ju definitivt inte. Men så kan vi filma lite till. Klockan är bara 2. Ja, jag tror att vi gör så. Alltså den var så fin så jag vill ju behålla den. Jag är lite... Men samtidigt så... löser jag ett kort till. Och tar med mig max en fisk till. Så har jag väl ändå gjort någonting bra. Nu är man ju inte någon mink. Som bara fiskar för att få fisk. Men klockan är ju inte så mycket. Det var ju bara 2 fiskar. En har jag släppt tillbaka. Ja, dilemma. Men jag gör det. Jag tycker ändå att jag gör någonting bra. Det var väl ingen åska nu, va? Men det är en jävla regn där, va? Frågan är om jag gjorde något dumt nu. Nu har jag köpt ett kort till. Fan, nu börjar blixtra nu. Ja. Det kommer att bli regn i alla fall. Jag gjorde säkert bort mig nu. Gjorde jag bort mig säkert. Jag köpte ett kort i onödan. Jävlar vad svart det blev. Nu börjar regna. Så in i
Alltså jag har inga problem att fiska i regnet, bara det inte börjar åska. För jag står jävligt dömt här alltså. Jag har ingenstans att ta vägen. Och bara berg runt mig. Det känns inte så nice. Men då finns inga blad på det här träet. Det var ju dumt. Jag fiskar här lite under träna så. Just att det börjar åska så drar jag som en avlöning. Nej, jag sticker härifrån. Inte bra. Okej. Vi klarar oss i alla fall runt. Ja, just. Oh, shit. Shit. Och han precis genomföra köpet på ett nytt fiskekort så började det regna. Och jag stod så jäkla dumt där. Alltså jag stod så jäkla dumt där på berget. För det, ovanför mig så var det bara högt berg. Så jag hade liksom ingenstans att ta vägen. Och fattade ju rätt beslut i alla fall att gå därifrån. För nu började det åska och blixtra här som 17. Åh shit. Fan vad surt. Precis han tryckte på genomför köp på fiskekortet för jag skulle fortsätta fiska. Så kom det här från i princip ingenstans. Det var ju så jäkla bra aktivitet. Fiskarna vakar ju precis in till kanten. Ja, surt. Jag vet inte om det gäller 24 timmar. I så fall så kanske jag kan åka hit imorgon bitti. Tidigt imorgon bitti och fiska fram till 2 i alla fall. 2:30. Men vilket slut. Vilket kaos. Såklart, varför inte? Varför ska vi inte ha det i videon? Men vilken dag ändå. Madler, 2 stycken på Madler. Den sista var fin. Vilken rush den gjorde. Helt otroligt. Riktigt kul. Ja, det var så himla roligt där ett tag. Så blev det så himla tråkigt här nu. Så det kan gå fort. Vi kan svänga fort. Men jag fick i alla fall 2 stycken på Madler. Jag fick en på min hemmabundna stora flixlända. Så att det var ju riktigt kul. Men 2 av dem kastade jag i vaken. Den första tog faktiskt från ingenstans. Jag kastade ut i blindo. Så vi kan upp och missa första och så tog han andra. Så att, riktigt roligt. Glöm inte som sagt att gå in och kolla på shoppen. Hjälp till att stötta kanalen genom att köpa en keps, en hoodie, en t-shirt eller vad som helst. Klistermärken eller vad som helst. Prenumerera gärna på kanalen. Och du vet att du kan bli medlem här nere. Så bli medlem. Vi har livestream 2 gånger i veckan på för medlemmarna också. Och lite extra content så. Så syns vi snart igen. Tack för att du tittade.